Bränslesystemet. De flesta bilar drivs av diesel, bensin, etanol eller el. De bilar som drivs av diesel, bensin eller etanol har en så kallad förbränningsmotor. Vid förbränningen i motorn blandas bränslet med luft som sugs in genom ett luftfilter. Det är viktigt att detta filter inte blir igensatt. Ett igensatt luftfilter resulterar i att motorn måste arbeta hårdare för att dra in luft. Detta leder i sin tur till att motorns bestanda försämras och bränsleförbrukningen ökar. Avgassystemet. Avgaserna från en förbränningsmotor innehåller en mängd ämnen som är skadliga för människan och naturen. För att minska utsläppen av farliga ämnen är många bilar utrustade med en katalysator. Katalysatorn renar avgaserna från de skadliga ämnena med 80 till 95 Trots att katalysatorn renar avgaserna kan de fortfarande innehålla skadliga mängder kolmonoxid. Kör därför aldrig motorn i ett garage eller andra stängda utrymmen, eftersom det finns risk för kolmonoxidförgiftning. Kolmonoxidgasen är svår att upptäcka eftersom den är luktfri och färglös. Symptomen för kolmonoxidförgiftning är huvudvärk och illamående. Skulle du känna någon av dessa symptom? Se till att få frisk luft så snart som möjligt. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.